We are at Powered by JJ, and we have our 500 that we're gonna clean up the mapping, you know. And here we have the dyno room. Let's check it out. This is the dyno room. Seriously, really nice dyno room with like soundproofing padding. Do you remember the previous time we were here with 500? Then we needed to lift up the bike onto the dyno thing. But now the dyno thing is basically in the ground, so it's just to like roll it onto here. If you didn't know how a dyno machine works, is that you have basically your rear wheel accelerating this huge wheel that is basically measuring how much power the rear wheel is putting out. You can't have this on the dyno thing because then you lose a lot of power, because you want basically a supermoto tire or at least a slick motocross tire. Det tar inte så lång tid att göra en sån här film. Så är det. Det här är första gången du ser den här hojen nu som orange. Ja. Vad tycker du? Är det lite ögongodis ändå? Jag tycker den är fin. Ja. Ja, men jag tycker det blir jävla schysst. Alltså, det blir schysst. Du måste få jätterespons på detta. Ja. Luftfilter. Ja, det har du lagt extra tid på den. Men hur är det med så här mapp-switchen? Vad är det som gäller? Grejen är, när jag mappar om den här nu. Då är det en mapp bara, det spelar ingen roll. Nej. Du kan inte ändra. Traction-kontrollen har du. Jaha, så mapp 1 och mapp 2 här är samma? Det är samma. När jag försökte jämföra dem, jag bara... Ja, kanske. Ja. Men det är det som är. Du blir så... Ja. Men du fattar hur den fungerar egentligen. Desto mer du gasar, desto mer bryter det. Mm. Åh, nu primar den ju. Röda siffror. Här har vi din mapp, hur vi kör med den. Här är din mapp som du har. Ja. Har jag gått in och ändrat den själv? Nej, det har du inte. Men visst, den ska vi finjustera rätt så mycket sen. Ja. Du kör och du vet, här blir sämre luft och motorn blir varm. Ja. Ska du ha det perfekt så ska du egentligen lägga ganska mycket. Mm. Du ska hålla på och så ändra lite och sen ställer du. Vem stängde dörrarna? Så du första repan där och kolla vad den var då? Ja. Ja, men det, kolla här. Så oj. Du slirade det innan det blev varmt. Ja. Alltså på rullen. Ja. Man märker liksom den avgas smäller liksom på. Mm. Jag tror faktiskt vi behöver justera lite i mappen. Jo. Vad får jag visa och inte visa när det kommer till typ det vi ser på skärmen här? Helst inte. Nej. Helst.
Vad är det som tickar på den här? Är det något så här metall som expanderat? Nu när den så... Ja. Det är värmen och så kallt. Ja. Och värme, alltså ja. Det blir ju... Det här, nu snackar vi. Nu ska vi mäta. Vi ska se om vi kan få några siffror på decibel. Man borde typ tejpa på oss. Ja. Hur är det med Anton? Alltså, skärminspelning på YouTube har. Hur man mäter är ju typ så här en meter precis 45 grader härifrån för att få liksom korrekt mätvärde. Men den här, det är ju bara ljudtrycket till den här mobilmikrofonen. Så det är bäst att hålla den så. Ja, men grejen är, om du håller den här, det blåser ju ut luft direkt på liksom, micken här. Ja, precis. Försök få under 10. Ja, men grejen är så här. Alltså, det är lufttrycket som det mäter. Så om du blåser... Ja, exakt. Då är det som att det var typ så här 100 decibel nästan. Och det är liksom... Det är därför man inte ska mäta sånt här precis bakom, utan du ska ha det snett. För ja, ljud är ju så här lufttryckvågor som... Ja, det här ska bli kul. Vad var det för någon kamera du använde? Den här. Ja, det är en sån. Så jag satte den... Den satt ju egentligen, den Insta 360-kameran satt ju i stort sett liksom så här typ. Mm. Och det är så här, den kan man ju få sjuka vinklar på. Var satt kameran? Alltså, satt den? På den här bilden så satt kameran så här. Så långt ifrån typ, eller? Ja, typ en armslängd. Själva poängen här är att i mobilen så kan du redigera. Du kan ju vrida runt och titta runt liksom hur du vill. Mm. Du kan ju redigera i mobilen så att du så här väljer hur den ska titta så här. Mm. Det här funkar ju skitdåligt. Det säger att det är... Men hörde du att den small mycket mindre nu? Ja. Jag var ganska mycket fokuserad på att den här visar att hur jag pratar nu, att den var lika högljudd som jag pratar nu. Det stämmer ju inte riktigt. Nej, det gör det inte. Du... Nej, men alltså, nej fan. Jag trodde nästan att det skulle kunna gå. Men nej. Nu är det stora frågan med DB Killer. Will there be any power difference? Big question, men det här är vad man undrar verkligen. Ja, nu är det vi killar ni. Pang, pung, pung! Men är det verkligen första körningen som däcket spinner? Ja, liksom när man ser... Du ser skillnad. Det är jätte... Ja, det är så. Det slidar lite hela tiden. Det kommer inte upp i den temperaturen egentligen. För jag vet att det här är ju... ett annat däck än det jag körde med när vi körde det förra gången. Det här är mycket, har däckprofilen liksom mer som ett V. Ja. Det andra var mycket plattare, så den här har mindre kontakt med... Det är därför det slidar, det är därför det dippar lite mot sitt. Men de däcken du kör med här på krossar och sånt, är de plattare? Kolla. Nästan har typ så bildäck om man håller på så här, då ska jag inte svänga. Ja. Ja. Håller Davidson. Ta upp en graf med och utan. Det är sämre. Nej. Nej. Ja, men... på mappen.
ska vi ändra mappen. Ja, jag tyckte jag kände lite skillnad där. Ja, men hur den är, jag får ju ingen frisk... Jag... Den är asvarm. Ja. Den går för varmt! This was the try on with the DB Killer, and what we could learn was that it did not give more horsepower, it gave less horsepower. So yeah, with my bike, with my mapping, it actually gave less horsepower with the DB Killer. Yeah, so yeah. Kanske. Så, great. No DB Killer. Let's toast to that. Ooh. Jag är så jävla hög just nu. Ja. Alltså, det såg ut som vi fick gains. Se. Luft. Luft. Nej, man får specialbeställa dem som är shit. Hälften. De är hälften så tjocka, alltså skummet. Fattar. Mer luft. Tar man, köper man en S6 filterkorg. Jaha, ja. Var det egentligen skillnaden där och där? För nu var den jäkligt varm också. Ja. Men grejen är så här, måste man tänka in med att när vi pratar liksom, när vi ser 58, 30 sånt där, då måste man tänka med att vi har ingen luft som egentligen kommer till motorn, utan här är liksom, här är varmt. Ja. Och det är så här, normala fall så när man kör så har man ju mer kylning. Den gamla hade man liksom så här, det var ju samma mapp som det var 2018 när vi var här då. Och då var ju den liksom så här, då var ju den på 58. Mm. Då kan man tänka sig med här att man bygger på även, ja, på det. Ja. Vilken växel har du kört nu? Femman. Femman. Ja, för den kom ju, den toppade typ 129 eller sånt där. Jag ser. Jag vet ju att sexan ska ju teoretiskt klara 160 eller 160 plus. Vill du köra den? Ska vi se hur fort den går? På sexa? Ja. Det var en ganska bra gissning, typ 160 plus. 166. Ja, precis. Ja. Nu har den här verkligen blivit massakerad. Kör som den ska. Nej, kanske inte. Nej, den här är ju tänkt för att den ska ligga. Eller? Nej, ja, kanske inte. Ja. Jag har hållit på här. Du, är du inte rädd att det ska flyga av? Nej. Nej. Vill du häfta till det eller? Alltså jag är relativt nöjd med min insats. Pissbilliga stift från Gekos liksom. Mm-hmm. Och så 8 mm. Vänta, jag ska titta på måtten. Det är... Väldigt tunna liksom. Men! Jag har faktiskt en present till dig i min bil.
Stanna här. Här har du en present från mig. Tack. Limited edition. Wow, kolla. Snygg. Det här är den enda som finns i hela världen just nu. Kolla. Schysst. Jag ska dricka ett kaffe nu då. Ja.